Isak har några problem som han vill dela med sig av. Okej, för det första. Jag får aldrig gå ut. Jag har aldrig någonsin varit ute. Instängd i det här jävla huset. Med de här jävla människorna. Jag hatar dem. Jag får inte äta ur akvariet. Jag får inte äta när jag vill. Och Tussan får massa godis, men inte jag. Och när jag är gosig, typ på natten, då jävlar vill jag gosa, men jävlar är det ingen som vill gosa med mig, för då sover alla jävlar. Fan, helvete. Alla bara tjuvhåller mig. Precis hela jävla tiden alltså. Precis jävla arg. Ja, och nu har jag någon jävla skitäckel på min svans. Jag blir så jävla irriterad. Nu är det någon jävel som skriker i mitt öra. Fan. Helvete. Ja, och när jag går på toaletten, det är alltid någon som ska komma och kolla. Och aldrig kissa i fred. Och jag har så jävla mycket päls, så det är ingen jävel som vill borsta mig. Och den här jäveln har samma hårfärg som mig och jag är så jävla arg. Det är bara jag som får den här hårfärgen, för fan. Och nu jävlar ska jag gå.